Ja, Emil, vi börjar med att säga grattis till första målet i Växjö Lakers. Tusen tack. Väldigt skönt. Även om tre poängen kanske var skönare, men alltid skönt att göra mål. Ja, ta oss igenom målet. Jag är framme i kontoret framför mål och försöker kriga och ha mig. Har något läge innan, men sen dyker pucken upp och det är öppen kasse så det bara rakt in den. Det är sådana mål jag ska göra. Och som du säger, inte bara mål här ikväll utan tre poäng. Ja, men det är det som räknas. Mål i all ära, men det är ju tre poängar som gör att vi kan vinna och klättra i tabellen och nå vårt mål till slut. Så att, det är bara att fortsätta. Hur skulle du summera kvällens match? Ja, men en riktig laginsats tycker jag. Bra, solida hemåt. Tycker att vi spelar riktig Växjö-hockey, om man ska säga så. Ger dem inte mycket, kanske några utvisningar för mycket, men annars tycker jag att vi är bra defensiv och hittar ganska mycket spel i offensiv också. Bra trea med oss hem och gör många skitmål, så att bra början. Ja, härnäst är det ett bekant lag för din del. Rögle väntar på lördag. Ja, det är ett lag jag inte gillar, så att, det ska bli jäkligt skoj. Tack så mycket, Emil, och stort grattis till segern. Tack.